15 sekunder. Då är startbilen 9 i rörelse. Det är klart för startloppet 9. Digital arbetsplatsloppet V64-6. Dagens dubbel 2. V44 V3-2. Och vi har dem med 100 meter kvar till start. Och där har startbilen släppt iväg i fältet. Det är en jämn inledning utifrån. 4 Valör Kronos invändigt. 3 Boston Trio. Galopp var det för 7 Key West Snapper. Nu är det nummer 5 Roller Coaster Å som är framme men bäst av alla. Där har nummer 2 Global Workaholic öppnat. Så nu sitter det ledningen utvändigt. 5 Rollercoaster Ås fram i rygg på ledaren, 3 Boston Trio. Ner i andra utvändigt 4 Valör Kronos, 500 meter på en 10,3. Då är det nummer 6 Starbucks A to Z som nu sänds fram utvändigt ledaren. Och försöker även för ledningen och tar nu över också. Händelserik inledning på detta loppet. Nu med 1400 meter kvar till mål så sitter nummer 6 Starbucks A to Z i ledningen. Vi hittar längre ner i tredje utvändigt 9 Ester Vib. 4 på innerspår, 1 Milos Ganador, 5 på innen, 11 Fighter Marke. 6 Starbucks A to Z passerar 1000 meter på 13,1. Vi har fjärde utvändigt 10 El Camino Dimanche. Avslutar fältet gör duon 12 Gimme 5, 8 Winner Back. Ute på slutrundan 900 meter kvar till mål för 9 Starbucks A to Z. 5 Roller Coaster Ås utvändigt. Andra utvändigt 4 Valör Kronos. Rygg på ledaren 2 Global Workaholic. Ut på den sista bortre långsidan så stöter de så smått bakifrån kön. 12 Give Me 5 är det som är på gång via tredje spår. 1500 meter på en 13,5. 9 Ester Vib är nu som leder attackerna via tredje spår. Får med sig duon 10 El Camino Dimanche, 12 Give Me 5. In i slutsvängen 6 Starbucks A to Z leder. 5 Roller Coaster Ås på utsidan fortsatt i rygg på ledaren nummer 2 Global Workaholic. Fortsätter via tredje spår, det gör nummer 9 Ester Vib. Längre ner försöker nu duon 10 El Camino Dimanche, 12 Give Me 5 långt ut. Med 6 Starbucks A to Z kommer först in på upploppet. 2 Global Workaholic ut i andra spår och försöker. 100 meter kvar till mål för 6 Starbucks A to Z. Här kommer 2 Global Workaholic i andra spår med 6 Starbucks A to Z. Då är resultatet klart ifrån lopp 9. Här segrar nummer 6 Starbucks A to Z och Anders Svanstedt. Tvåa det blev nummer 2 Global Workaholic Joakim Lövgren. Och trea nummer 3 Boston Trio Kim Eriksson. Ordningsföljd 6-2-3. Starbucks A to Z är uppförd av Katarina Björklund i Nossebro. Det är Ronny Lindberg och Viljo Svarts som äger. Anders Svanstedt tränar och kör. Prisutdelare här ifrån Digital Arbetsplats är Lars Magnus Westin och Stefan Hillerström. Well,
picker. I'm a grinner, I'm a lover, and I'm a sinner. I play my music in the sun. I'm a joker, I'm a smoker. Du vinner loppet som har namnet Digital arbetsplats. Hur funkar det för dig? Vi är väl ganska långt ifrån det, faktiskt. Du har sagt till mig någon gång att hästar har väldigt mycket balans i sin svans. Ja, men balansen sitter ju där. Den här har ju väldigt kort svans. Ja. Är det en vinglig häst? Svansen står ju rätt upp så han håller ju balansen med den faktiskt. Och det är ju en liten farthållare också. Det är så snabbare man kör det så längre upp står den. Är det sant? Ja, så är det. Hur många hästar har det vapnet? Det är väldigt få hästar som springer så där med svansen. Och det är... Tittar du på klockan i ett lopp eller tittar du på svansen? Precis, jag tittar på svansen och pannluggen, vet du, hur den står. Man vill väl egentligen inte att de ska springa så där med svansen. Men, varför då? Nej, för att man vill att de ska hålla den neråt. Det brukar vara bäst. Men han vill ha den så där. Har du försökt att få ner svansen på hästen? Man kan ha en sån här svansgaffel. Ja, vi har försökt det men tyckte han inte om. Då blir man arg liksom. Ja, då blir man lite sur. Och att den är så liten, det beror ju på att han håller på att bita av den varje dag. Han biter på sin egen svans? Han jagar svansen varje dag. Hur många hästar har du träffat som gör det? Ja, det är ju hingstar som håller på så. Men i början så ville jag ju kastrera honom. Han var ju skitjobbig. Och då sprang han inte heller. Men nu vet det tusan, nu tror jag nästan att han springer på den där hingstigheten faktiskt. Han springer tills han stupar. Är det en udda häst, Starbreaks 8-7? Nej, men han har väl en ganska stor personlighet, eller stark personlighet. Och sådana hästar tycker man ju om. Varför då? Ja, men de sticker ut lite grann. Sen råkar ju Starbreaks vara en av mina bättre hästar i stallet också. Då. Och det gör ju såklart saken ännu liksom... Att man tycker om honom ännu mer. Men det finns ingen som tycker om en likgiltig häst. Det är samma med människor. Liksom. Lite karaktär och personlighet. De tycker man ju om. Han hade ett jättefint fjolår med nästan 400 000 intravat. Har han svansen och allt det här för att fortsätta utvecklas och klättra vidare i klasserna? Ja, det tycker jag. Alltså, han har ju fått ganska tuffa lopp. Och nu idag så kommer han ju till ledningen via en tuff första sväng och sådär. Så kör man lite försiktigare och kör han på speed, vilket han är bäst på, så klarar han av att gå upp en bra bit i klasserna, det tycker jag. Sen är det här med startsnabbheten då, som vi håller på att jobba lite med, och jag väntar och väntar på att han ska lugna ner sig lite grann. Och jag tyckte han var jättelugn i comebacken senast på Mantorp, men nu var vi tillbaka till ruta 1. Jag var helt slut i armarna innan loppet ens har startat. Rött huvudlag och röda tömmar? Det är ägarfärgerna. De har en vagn också hemma, men den glömde jag faktiskt. Glömde eller? Ja, jag glömde den. Det ser riktigt läckert ut med när de har sin egna vagn också. För de vet vart hästen finns i fältet när de tittar? Ja, precis. Det är bara att titta efter en svans och ett rött ekipage. Hur kul var den här segern? Ja, det var roligt faktiskt. Hästarna har gått jättebra egentligen hela året och jag är jättenöjd och stolt över dem. Men det har blivit så jäkla lite vinster. Alltså, jag tror vi har 13 andra platser. Och 2 vinster hade vi innan det här. Så att, och du hade någon som satt fast på valla i helgen också? Ja, precis. Det är ju bra andra platser. Alltså. Det är inte så att jag är bitter på något sätt. Men man vill ju alltid ha lite mer rosetter. Då. Men nu fick vi en rosett. Grattis. Tack. Anders Vanstedt vinner med Starbreaks 8-7 i digital arbetsplatslopp.